Lanar ni, ser du? Nej, han har fastnat. Snubbe i klassen. Oh my god! What the fuck? Vad är det där? Där är en snubbe. Fuck! Jag dog ett headshot liksom. Okej, okay, han ser han. Jag ser han rassar honom, fuck. Skjut! Jag ser okay, dem inte från mitt avstånd. Nu är de, okej, det var två stycken. Men jag tror de blir beskjutna. Är de vid din sten? Han är precis framför min sten. Om jag inte lyckas rassa den. Kom hit, spring hit och bara rassa mig. Han exekutar ena. Ena sitter precis bakom trädet, bakom, framför min sten. Jag ser honom. Ja. Jag ska bara rassa mig upp. Han såg inte dig. Fan. Jag var inte beredd på att du skulle skjuta. Pinker är så bättre. Är det? Why? Det ger bara mer energi. Men jag har ju ganska mycket. Den. Aj, han träffade mig. Jag träffade typ tre skott. Jag tog honom. Nice! Yeah! Yeah, bro! Bakom några blå. De är nedanför mig. Nej, jag säger. Vad fan gör de? Jag knockade en. Jag försöker upp för mitt hus. En i ditt hus. Akta. Help me! Mitt spel laggas jävla mycket när jag skjuter också på streets. Ja, Tim var under mig. Det är en... Dog du Tim? Nej! Det är en i under ditt hus, Felix. Ja, jag vet. Han är ju uppe på våningen nu. Ja, jag vet. Han står och lutar. Vi går döda han då. Hur många kvar är det? Det är i alla fall en kvar, för han blev inte downad direkt. Kan du checka mitt hus? Nerifrån, ifrån det här. De var tre personer som sprang ut i bilen. Kanske är kvar vid bilen. Vad fan, är han fortfarande levande? Ja, det var han. Så drömmer jag att döda den här. Ditt hus nu. Ja, han är där. Nice. Det kan. Nice. Good job. Vad var han? Så alla döda. Han var underst. Räckt. Gasmask till mig. Oh, what the fuck? Fuck. Jag trodde att du var kvar där uppe och så står en person bredvid mig. Aj. Fyra, eller en squad kvar. Oh. De springer borta vid sjule. Vid smoken, eller? Kan du marka? De springer vid smoken. Är det där borta? What? Oh my god, Mr. Funny. Åh god, jag är utanför. Jag håller på att ressa den snubben. Jag har inga painpiller. Jag exekutade ena snubben bara så de inte kunde ressa honom. Nej, jag tror inte de är i cirkeln heller. Bra. Skjut. Jag är den enda personen i cirkeln nu, tror jag. Jag slänger en stun på dem. Oh god! Kolla. Jag slänger en stun, Nick, jag blir inte stannad. Åh, jag tog dem! Nice! Yeah! Fuck yeah, bro!
Hallå? Ja, du låter inte se på alls. Nej. Eller det var verkligen springa in dit eller ska stanna. Ja, det är snubbar som jag knockade en snubbe som får ressa. Folk går bakom oss. Ska inte bara stanna inne i huset bara? Så, jag exekutar två. Jag ser snubben. Jag dödade den sista till höger. Jag dödade den sista till höger. Jag träffade ena personen där uppe. Är det några kvar här inne, Felix? Vet nej, jag dödade den sista. Jag visar inte först, de är helt uppe. Slängde upp en granat. Han tittar upp. Kom en till, tror jag. Två är döda. I might die, dude. Vi kan börja landa bakom oss, vid bilen. Åh nej. Jag dödat en snubbe och någon dödade honom. Det är två snubbar döda bredvid mig. Han körde på sig själv eller vad? Ena körde på den andra och jag dödade föran. Jag tror de var i squad också. Han dog direkt när jag vet du träffade honom. De är alert ut nu igen. Jag ser en vid trappan där på ditt hus, Felix. Han vet att du är där uppe. Nej, han kollar mot mig. Nu går han upp där. Nice. Jag tänkte försöka hitta ner härifrån. Det är en till i andra huset som går nu, tror jag. Kommer nu. Oh, what? De är två här! Var på andra sidan hela tiden. Det är en till, han går upp mot dig, tror jag. Det är en som kommer bakifrån. Felix, skjuta honom! Han var på andra sidan den jävla muren hela tiden. Surprise, Arup. No. Vad säger du? Var det bara de två? Kör två skott. Nej, det var nog med. Bakom! Åh! Mörda var de bara! Fan. Ställ er bara där och vänta ut den. Hur fan dör han inte? Två skott, det såg ju nästan som var huvudet. What the fuck? Jävla marksman. Det är fullt liv. Ja, det kan du inte ta det. Va? Stekpanna! Nej, han träffar bilen. Det skjuter bakom honom hela tiden. På min skärm. Kom och ta den, Felix! You need to do it! Ah! Jag dog i början.